Ja, nu får vi äntligen till en förändring i politiska läget. Så nu får vi förändring på det här. Så om det inte är för sent alla redan nu för så många vi har tagit in här och så mycket det har kostat oss alltså. Så mycket uteliggare vi har fått ha, så mycket fattiga människor, fattiga egen pensioner nästan ingenting. För att vi krigar i andra länder och då får inte någonstans ta vägen och för att de skiter i Sverige. Jag tänker för de gamlingarna som står, ja, inte bara gamlingar nu, men de står de vill. Jag tänker bara på sig själv och flytta utomlands när det krisat ordentligt, nu bara det krisat ordentligt. Så det blir revolution i Sverige som jag ser det. Och det medför inbördeskrig i USA. Men det blir det förr och senare ändå, så för sent snart. Kanske för sent alla redan. Ja, tack, hej.